Det har inte du nu när du ska kaffa han, du vet hur du... Nej, alltså, ja, på ett ungefär tror jag det är, vad heter det, frågetecknet va? Men jag vet inte om jag hinner ner där alltså. Vänta, jag kommer, var är du? Ja, jag får kolla också. Där borta är det jag simmar med dig. Men frågan är, kan han simma när han hankar för mig? Jaja. Alltså, ja, men då kan du göra det med mig i alla fall. För han måste ta drag också samtidigt. Ja, men först så kaffar han, sen simmar han upp och sen simmar han ner så dragar han istället. Det var så de gjorde med mig när de tog mig igår. Jaha, ja, det kan vi göra. Ja, oh, fan är han? Oh, där är han, okej. Vad fan är det att gud tar ute för? Han har bara över hela vattnet. Vad tänkte de då? Jag tror jag har kaffat dig nu. Nu har du kaffat. Åh, jag måste upp! Jag ska ner och reda det så. Du fan lyckades samla så jävla långt ut. Fatt hur långt. Nej, jag fick ett han, jag fick ett upp han, vänta. Men du behöver inte köra ut halva sjön ju. Jag ser inte. Klick F9 en gång till. Nej, det kan jag inte nå. Om han kan få mig. Kom igen. Kan man se om han är nöjd uppe, det kan man vara. Ja, men jag får inte med han. Typ skiter du då, det är för riskabelt, skiter du. Men är du kaffad han här nu? Jag tror det. Fan, jag kan inte... Han är här under mig. Var är du? Det hinner han ju, eller? Ja, alltså jag hinner ner, men jag får inte upp han sån kidnappar honom. Men testa att dra mig närmare om du kollar mappen. Du ska ta drag. Du ska ta drag. Kidnapp är ju drag. Jag säger inte han dock alltså. Han ligger... Han ligger som sketet ner här. Jag puttar honom lite. Jag gör så hela tiden. Alltså du vet om jag håller på att riskera mitt liv varje gång jag gör detta. Men det är för alla slag du har gett mig någonsin. Du kan tillbaka karma efter detta så du kan slämma lite till sen. Åh gud, jag kunde bara flippa dina ben lite då. Vem är Ted här nu så jag vet vad du är? Jag är grön här. Här är jag, bredvid. Var är han nu då? Kolla honom. Här är han. Alltså ni kan ju åka ner. Det här är inte där för mig. Ah, what the fuck. Jag ska se om jag kan hitta honom på ett annat ställe så kanske jag kan röja honom. Alltså grejen, alltså... Vi dör någon till här nu så... är du kör, vi vill vänta till restart. Hit är det istället, vi är klara och... Det är flott med att restart på. Ja. Vi är klara att göra rånet ändå. Mm. Vad fan, du måste ha en kaffe så jag kan... Ska jag ner och ha en kaffe han då? Om du kan. Och så får han trycka F ner så får jag se hur mycket sedan. Åh gud, min gubbe simmar helt snett. Vänta, jag måste upp igen. Det blev fel i systemet. F ner kan jag trycka. Kan du se vad det är du va? Ser jag Ted här nu? Ja. Ser du mig nu? Jag oj, jävlar. Någon sköt här borta. Ja, men jag kan inte se dig. Sköt någon på den, jag hörde. Explosionen är under vattnet. Ja, jag håller också på. Det fan vem det var dock, någon sköter läskigt ljud om han är här dock. Fan vad... Det var typ någon usse eller något sånt. Ej, jag måste upp! Vänta, time out, han är ju kaffad nu. Han var inte kaffad innan så fan. Gubbar, alltså det är någon som skjuter vapen här borta. Vem? Här borta vid opium. Nej. Det är en polis vid opium, Simma emot land. Jag har han! Nice. Ska vi ta polisen i stanna? Vi ska bara få bort dig nu här från först. Bara ut med på land. Gå med masken på land. Vi kan hota polisen och börja ringa ambulans. Oh, gud. Alltså. Nice. Allt för dig, Dino. Allt för dig. Så. Ja, nu kan du slå hur mycket du vill. Så vad döda mig. Ska vi bara simma en bra bit hit. Så vi inte är vid dem just. Ja. Vi kan både vänta till polisen har stuckit och sen ringa... Nej. Vi kan ta hand om polisen själva. Ja. Fy fan vad bronsigt vatten. Kommer ni hit nu eller? Ja, vi är typ upp igen. Ja, hans polisbilen står precis framför. Jag ser det också. Vlad, ta av dig masken och gå fram och kolla ifall du kan se polisen. Som du flyger. Gör så Andy kan få ett vapen. Hallå, skita han nu och kom hit. Sätt. Och lägg mig här så länge. Jag ska göra det. Ska jag bara gå runt och kolla någon? Ja, precis. Gå in annars så ser jag bara vännen där inne. Ge dig vapen. Ja, men jag har vapen här. Det är det. Ja. Ja, men jag har exakt en sån här, så det är shit. Ja, du hade.